är det naturligtvis inte bara eldsjälen och motorn bakom dessa årligen återkommande evenemang, utan även ansvarig utgivare för bokförlaget Arktos, tillika redaktör för tankesmedjan Motpol. Han är således en av initiativtagarna till en jubileumsskrift med anledning av Motpols 10-åriga existens, som alltjämt ryckande färsk ligger där ute på bokbordet. I jubileumsboken kan ni bland annat inhämta hans redogörelse för Motpols historia och utveckling under åren som gått. Daniel är därjämte redaktör för den engelskspråkiga motsvarigheten till Motpol som går under namnet writeon.net. Hans bok Högern kommer tillbaka, som kortfattat definierar den moderna europeiska konservatismen och avhandlar de unika förutsättningarna för dess politiska återfödelse, har på kort tid blivit ett slags klassiker i genren och redan översatts till ett flertal språk. Jag ber er alla att sent om sidor hälsa Daniel Friberg hjärtligt välkommen i talarstolen. Så, tack för den här väldigt fina introduktionen. Till att börja med, innan jag inleder med tal, skulle jag vilja tacka alla som har medverkat i olika former under Motpols 10-åriga historia. Inte minst min mångåriga kollega Joakim Andersson, som tyvärr av personliga skäl inte kunde närvara idag, som har varit kanske den viktigaste, eller inte kanske, utan definitivt den viktigaste skribenten på Motpol och ligger bakom inte mindre än 60% av vår totala textproduktion under de senaste 10 åren. Så att, låt oss ge en applåd åt alla som har jobbat med Motpol. Newtons tredje lag säger att på varje reaktion följer en likvärdig motreaktion. 70 år av liberal och socialistisk hegemoni över det norra halvklotet och de förödande samhällsexperiment som följt deras fotspår har lett fram till en situation där hela vår civilisation håller på att tillintetgöras. Nu kommer äntligen motreaktionen. Den autentiska högern, den nya högern, den alternativa högern. Vilken etikett man än föredrar att sätta på den världsomspännande renässans av nationalism, genuin konservatism, populism och etisk självmedvetenhet som just nu pågår är tillbaka med kraft. Samtidigt som våra motståndare, liberaler och marxister av olika skolor, nyss passerat kulmen av sin makt och nu är på tillbakagång. Vi har passerat peak PK och nu är vår tid här. Vi lever just nu mitt uppe i detta historiska paradigmskifte. Vi nationalister, systemkritiker och autentiska konservativa som under decennier varit förpassade till periferin och bannlysta från samhällsdebatten rycker nu fram i ett rasande tempo. 2016 har varit ett sällsynt dåligt år för våra fiender, globalisterna. Och ett bra år för oss. Och bättre ska det bli. Exemplen är många. Brexit var den första tydliga indikatorn på att något är på väg att hända. En signal till Europeiska unionen att man nu har att välja mellan att antingen bli just en europeisk union eller att försvinna ur historien inom ett par decennier. I december är det omval i det österrikiska presidentvalet där allt pekar på att FPÖs kandidat kommer att vinna. Vilket innebär att Österrike får sin första nationalistiska president någonsin. I Polens parlament finns efter det senaste valet inte ett enda vänsterparti representerats. Och deras regering för en politik som liknar Ungerns. När vi ändå talar om det högerstyrda Ungern så hålls imorgon en folkomröstning om invandringen. Där det ungerska folket i likhet med den ungerska Fidesz-regeringen och det största oppositionspartiet, Jobbik, kommer att leverera ett resolut nej med minst 80% som röstar emot invandring från tredje världen.
Om en halvtimme samlas många tusen ungrare i centrala Budapest för en manifestation mot invandring och för ungersk familjebildning. I Tyskland har det relativt nystartade Alternativ för Deutschland i kölvattnet av Angela Merkels, till och med svenska mått mätt, sinnessjukt oansvarig invandringspolitik skördat enorma valsegrar i de senaste delstatsvalen. De som nu ut att kunna bli ett av de största partierna i Tysklands kommande riksdagsval. I de flesta andra europeiska länder mycket populistiska och invandringskritiska partier fram med stormsteg. På andra kontinenter har vi liknande exempel. I Filippinerna vann Rodrigo Duterte, även kallad Asiens svar på Donald Trump, nyligen presidentvalet. Under sina första 4 regeringsmånader har han hunnit avrätta eller fängsla hundratusentals knarkhandlare, påbörjat gigantiska infrastrukturprojekt och skoningslöst utmanat globalisterna inom såväl FN som Obama-administrationen och inte minst de filippinska islamistmiliserna. I Indien regerar det hindu-nationalistiska partiet BJP sedan 2014. Även Brasilien har sin motsvarighet till Donald Trump i presidentkandidaten Jair Bolsonaro, som förväntas göra bra ifrån sig i det kommande presidentvalet. Och sist men inte minst har vi just nu något så fantastiskt som Donald Trump-fenomenet i USA, förstås. Den världsomspännande alternativhögerns framryckningar som fått en rejäl skjuts framåt i kölvattnet av Trumps framgångar. Redan nu syns tecken på att de neokonservativa troll som förvandlat republikanerna till ett nyliberalt, neokonservativt och krigshetsande parti kommer att förgöras inom den amerikanska politiken. Om Trump vinner valet och lever upp till ens hälften av de förväntningar det vill så orsakat ha på honom, kommer vi kanske för första gången under vår livstid kunna börja kalla oss för USA-vänner. Our roads and bridges are falling apart. Our airports are third world condition. And 43 million Americans are in footsteps. ISIS has spread across the region and the entire
Med tanke på USAs centrala roll som världens kulturella center och enda supermakt ska de metapolitiska såväl som realpolitiska effekterna av en sådan valutgång inte underskattas. Västeuropas återstående och sargade socialister och liberaler kommer att finna sig inklämda mellan tydliga populistiska högerpolitiker som Trump och Putin. Samtidigt som fler och fler europeiska länder röstar in genuina högerregeringar och bidrar till det politiska paradigmskiftet. Vänstern är död, den har bara inte insatt det. Men under de kommande åren kommer de att bli smärtsamt medvetna om att Europas folk har fått nog av deras sinnessjuka förstörelseverk. Europa reser sig. Den falska liberala högern försöker idag stöpa om sig för att passa de nya tongångarna. I tron att problemet inte har en verklig bas ute i samhället, att invandringens faktiska effekter på samhällslivet och människorna i Europa inte existerar utan i själva verket är en del av någon sorts retorisk lek, försöker man nu framställa sig själv som ansvarstagande. Utspel om att förbjuda slöjor och att försöka tvinga på muslimska invandrargrupper olika värderingar följer på varandra. Friskolor ska förbjudas. Svenska flickor ska inte få segregeras från muslimska män på våra badhus. Och yttrandefriheten ska inskränkas för att inte hota samhällsbygget. Det finns inte en enda värdering eller grupp av människor PK-högern inte är beredd att offra. Bara den får fortsätta med invandringen och det mångkulturella nedbrytandet av våra nationer. De kommande valen i Europa kommer att visa att den här taktiken är fullständigt bortkastad. Stopp för vidare invandring, en human och ansvarstagande med konsekvent återvandringspolitik och en socialt medveten högerpolitik kommer att vara en plattform som framtida europeiska val vinns på. Och då bara om den är ärligt menad. Reinfeldtismen och merkelismen dör under de kommande 10 åren och kommer att gå till historien som den europeiska högerns absoluta lägsta konjunktur. Vänstern då? Kommer den att kunna utnyttja den liberala högerns chansande och plocka poäng inom Europa? Låt oss kika lite grann på vad vänstern håller på med. Det finns ingen väg tillbaka. Sverige blir aldrig som det varit. Europa är i förändring. Och Sverige behövs som en trygg plats för människor på flykt. Nu måste vi söka vägar framåt och hitta ett sätt för alla att leva tillsammans. Det är dags att inse att nya svenskar kommer att ta plats. Med kultur, språk och vanor. Och det är dags att se det som en positiv kraft. Att vara svensk måste få vara mer än hudfärg och födelseort. Det måste få vara du, jag och alla tillsammans. Det är inte bara nya svenskar som ska integreras. Alla behöver integreras, även etablerade svenskar. Integration handlar om ömsesidighet. Låt oss gå. Denna video är så löjlig att jag ska inte plåga er med hela. Och jag ska inte heller bemöta mig med att bemöta deras uttjatade tramspåståenden om att det inte finns någon svenskhet. Däremot ska jag bemöta en annan viktig propagandamyt ur filmen som våra fiender under många år arbetat för att slå fast. Nämligen att det mångkulturella samhället är här för att stanna och omöjligt att avskaffa. Detta är en viktig fråga eftersom den här sortens sluga, defaitistiska propaganda ofta använd under krigstid för att demoralisera motståndare har lätt att slå rot även hos rationellt tänkande människor på vår sida. Syftet är att få oss att tro att motståndare är meningslöst och att det är lika bra att acceptera läget. Inget kunde dock vara mer felaktigt. Repatrieringsfrågan måste upp på agendan och det är dags att vårt eget, i mitt tycke alldeles för försiktiga och mjuka invandringskritiska mellanmjölksparti Sverigedemokraterna likt deras systerparti runt om i Europa för upp den på dagordningen. Så låt mig presentera mitt eget ödmjuka, enkla 5-punktsprogram för en lyckad repatrieringspolitik. Omprövning
återvandring av asylskäl för de som anlänt nyligen. Detta är den kategori som ligger närmast att bli föremål för återvandring, eftersom de ännu inte erhållit något medborgarskap. Deras asylskäl ska omprövas, och eftersom en försvinnande minoritet av dem har giltiga asylskäl kan deras uppehållstillstånd enkelt återkallas. Det fåtal som har giltiga asylskäl förses med tillfälliga uppehållstillstånd som måste förnyas och omprövas på regelbunden basis. Denna kategori uppgår i skrivande stund till över 500 000 människor i Sverige. Ungern har även lagt fram förslag på EU-nivå om att Europa ska bygga en gigantisk stad för migranter i norra Libyen, där alla migranter som kommer illegalt till Europa ska kunna förvaras. Hela vårt välfärdssystem behöver revideras i grunden och utformas efter bättre fungerande länders förebild. Återigen är Ungern ett bra exempel, där det framförallt är de arbetande inhemska medelklassungrarna som gynnas av fördelningspolitiken, inte bidragsberoende minoriteter. Genom sådana reformer kan man eliminera merparten av de dragningskrafter som lockar utomeuropeiska migranter till Sverige. Och en betydande andel av de icke-européer som redan befinner sig här kommer finna skäl att bege sig annorstädes, eftersom de ekonomiska skäl som lockar dem hit från första början nu är borta. 3. Nolltolerans mot brottslighet. Invandrare utan medborgarskap får automatiskt sina uppehållstillstånd indragna och blir utvisade för all sorts brottslighet. Invandrare som erhållit medborgarskap ska kunna få dessa återkallade vid grövre brottslighet. Eftersom många invandrare har dubbla medborgarskap utgör detta sällan något praktiskt problem. 4. Incitamentsprogram för återvandring. Vi implementerar ett program som skapar positiva incitament för personer med rötter i andra länder att återvända till sina hemländer eller angränsande länder inom deras kultursfär. Dessa incitament kan lämpligtvis bestå av en engångssumma, ett återetableringsbidrag för de som återvänder, och samtidigt enligt dansk modell underteckna ett avtal om att aldrig återvända till vare sig Sverige eller Europa. Med tanke på de jättelika kostnader flyktinghanteringen och försörjningen av livstidsarbetslösa invandrare medför kan sådana återvandringsbidrag vara väl tilltagna utan att bli ekonomiskt påfrestande. Med tanke på invandringens katastrofala sociala konsekvenser kan man dessutom argumentera för att vissa tillfälliga ekonomiska påfrestningar vore berättigade investeringar. Dessutom utgör ett återvandringsbidrag ett incitament för bångstyriga ursprungsländer att ta emot sina egna medborgare. Bilaterala avtal med mottagarländer. Ovanstående punkter bör kombineras med avtal och uppgörelser med invandrarnas hemländer samt länder i deras närområden. Förutsättningarna är goda för att sådana ska kunna träffas. Exempelvis har vårt utlandsbestånd hittills till stor del skett på mottagarländernas villkor. En vansinnig idé som Sida dessutom har mage att skryta om externt. Det är dags att flytta fokus så att alla utlandsbestånd sker på våra villkor snarare än mottagarnas. Sådana villkor kan och bör innefatta att mottagarländerna, när läget är det rätta, är villiga att ta emot sina landsmän som just nu temporärt befinner sig i Sverige och anstränger vårt välfärdssystem till bristningsgränsen. Även att betala dessa bidrag och subventioner kommer att vara långt mycket billigare än att behålla dessa människor i Sverige. I synnerhet om man räknar med de samhälleliga och sociala kostnader som svårligen låter sig mätas i pengar. I det fall migrantens ursprungsland inte med några medel kan förmås ta tillbaka sina landsmän kan avtal ingås med ett tredje land som kan ersättas ekonomiskt för att ta emot migranterna. Australien har framgångsrikt tillämpat denna modell på sistone. Återvandring är varken inhumant, omöjligt eller icke önskvärt. Det är tvärtom humant, genomförbart och nödvändigt.
Det är dessutom ett naturligt nästa steg att ta efter att flodvågen av nya migranter äntligen hejdats. Om EU efter Brexit har minsta intresse av att åter bli en fungerande och inför sin befolkning legitim politisk enhet finns det inget alternativ. Återvandringsfrågan måste upp på dagordningen snarast möjligt. Låt oss snarast möjligt implementera en sådan politik över hela Europa som sänder ut ett tydligt budskap till majoriteten av dem som utan grund bosatt sig på vår kontinent. Det är dags att flytta hem. Den senare hälften av 1900-talet domineras av liberalism och socialism som en följd av den gamla högerns kollaps och legitimitetskris efter det andra världskriget. I 2000-talets början befinner sig vänstern och liberalerna i en liknande legitimitetskris som en följd av sin oförmåga att ge svar på vår tids stora frågor och möta dagens stora utmaningar. Vad vi just nu bevittnar över hela världen är vänsterns och liberalismens nedgång och fall och den genuina högerns återkomst. Med tanke på de allvarliga problem högern effektivt erbjuder lösningar på och vänsterns oförmåga att tackla samma problem förutspår jag att denna trend inte bara kommer att fortsätta utan även tillta i styrka. Något vi ska vara väldigt tacksamma för eftersom det erbjuder vår civilisation en realistisk chans att överleva. Vi lever just nu i en tidsålder av stora kriser. En tidsålder där själva vår europeiska civilisationsexistens är hotad. Men tack vare detta lever vi även i en tidsålder med möjligheter till hjältedåd. Så låt oss inte betrakta vår situation som en börda utan som en storslagen möjlighet att uträtta något heroiskt under vår livstid. Våra fienders tid är ute och inom ett decennium kommer vi att befolka maktens korridorer över hela Europa. Låt oss därför omfamna detta äventyr med vetskapen om att vi slutligen kommer att segra. Tack.